Jag tänkte att jag skulle laga lite mat, för det är så himla kul att laga mat. Fast vet ni vad? Det är ännu roligare om man gör det tillsammans med någon. Häng med så går vi och hämtar några av mina kompisar. Det är så kul att laga mat med dig. Det är så kul att laga mat med dig. Det är så kul att laga mat med dig.